alla mina pandor. Förlåt för ljuset, men jag hittar ingen annanstans att vara. Det här blev lite bättre. Ja, men ja, jag har ju fått någonting, ett paket som ni kanske ser på titeln. Hej mami! Hej min amor! Och ja, det ser ut så här. Och jag tror ni vet att det kommer från Dolly Style Shop. Jag vet vad det är. Jag tror att ni som kanske följer mig på Instagram och ser på det här kanske vet. Så, och jag tycker bara vi öppnar. Här finns det något som man kan dra enklare. Så man bara drar här i det svarta. Hallå. Hallå. Det är också här. Wee! Och jag ser den. Okej, här är bara lite Dolly Style gris. Det är så mojs. Oj, oj. Oh my gosh. Och det är Dolly Style skeppet. Alltså så. Cindy Rosetten bara är där. Åh, så fint. Så här. Men, där, nu. Oj, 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 oj. Och vad mjukt. Det är typ något mönster. Oj. Oj, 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 oj. Kan man ta bort den här rosetten? Nej, det kan man tyvärr inte. Jag tänkte så här om man vill ha bort. Men jag ska testa det då. Och se skärpet. Hur det ser ut på mig. Och jag behöver faktiskt ett skärp, så passar det ju mig perfekt. Att det just kom då på Dolly Style Shop. Med söt liten rosett också. Åh, vad fin! Och den är superbekväm! Åh, den sitter faktiskt hårt. Eller inte hårt, men alltså den är superbekväm. Jag ska visa hur den ser ut på. Okej då. Så här ser den ut på. Ser ni, här är rosetten. Och alltså jag måste nog ta min kepsen och visa nerifrån.